heter Erik Pelling och är kommunstyrelsens ordförande. Nu är det snart dags för samråd om en viktig detaljplan som handlar om var framtidens kollektivtrafik ska gå. Och vi vill veta vad du tycker. Uppsala kommun behöver en kapacitetsstark kollektivtrafik i framtiden och där är spårväg ett alternativ som uppfyller väldigt viktiga krav. 1. Det har bäst kapacitet, vilket är viktigt, för till år 2050 förväntas Uppsala behöva transportera 80 000 personer per dag. Inget annat alternativ erbjuder samma kapacitet. 2. Spårväg är bra för stadsutvecklingen eftersom den ger goda förutsättningar för tillväxt, nya jobb, bostäder och möjligheter för framtida generationer. 3. Det är miljövänligt förstås eftersom det drivs på el och minskar utsläppen av koldioxid. För att klara våra klimatmål måste alla resor inom kommunen göras med hållbara färdmedel och där spelar kollektivtrafiken en stor roll. Sist men inte minst så är spårväg bekvämt med hög komfort och bra tillgänglighet. När det kommer till själva trafiken så planerar vi för 2 delsträckor. Båda går mellan den nya tågstationen söder om Bergsbrunna i söder och Uppsala central i city. Den ena via Gottsunda och den andra via Ultuna. Totalt blir 19 hållplatser fördelat på de här 2 sträckorna. Vill du höra mer om var framtidens kollektivtrafik ska gå och om Uppsala-paketet är du varmt välkommen till samrådet. Det är givetvis digitalt i dessa tider och öppet för alla att delta i. Du hittar mer information och datum för möten på uppsala.se/sparvag. Hoppas vi ses!